frågan är om hon gör som hon har gjort tidigare här. Det är lite Johannes Bö på henne så här. Ta, sätta riktigt avtryck direkt på första varvet. Elvira Öberg startar, som har åkt så bra de här två tävlingarna som har varit. Ja, men det här blir ju en fantastisk värdemätare här för resten av fältet när hon sticker ut första. Jag tror att hon... hon åkte ju bra hela förra helgen, men jag ser ingen anledning att hon inte ska göra det idag. Hon har ju, hon tog ju två pallplatser i fjol, så vi hoppas ju naturligtvis att hon ska visa att hon har tagit ett steg till. Det har varit kul att prata med henne i sommar, för hon har ju sagt att de har ju, tränaren har varit lite sådär att man kanske inte ska räkna att hon ska ta riktigt lika stora kliv, men hon skrattade lite grann och sa att det har sett otroligt bra ut på alla tester. Ja, det har hon ju visat här i början på säsongen också, både Sverigepremiären i Idre och sen även förra helgen här på världscupen, att hon har tagit ett stort kliv i år också. Elvira Landmark Thunderbolt tog sin första seger i karriären förra säsongen, tog också ett stort kliv. Hon är första norska av sex som ger sig iväg. Vi ser här att det är ju lite lätt snöluft. Nu har vi fått testa banorna förut och jättehårda, fina spår, snabba. Men den här lilla snön som kommer gör att det kan bli lite glatt faktiskt i spåret. Så lite småhalkigt. Och så Linn Persson då, som var nya senast. Som vi hoppas också ska kunna få till ett riktigt fint skyttel tillfälle. Ja, vi ser, vet att hon har ju åkbarten och hon kan skjuta. Det är inga tvivel där, men det är ibland att det är liksom en kanske bom för mycket för att det ska vara den här riktiga toppen. Och ska hon få ihop det där också? När åkningen stämmer så ska skjutet stämma. Ja, det är ju en komplex sport det här. Dinara Alimekava har varit fyra i båda loppen den här säsongen. Hon visade också att hon vill vara med och... i toppen och försöka kliva upp på pallen då. Vann ju en av sprintarna i fjol. Ekholm vann ju sju, Hanna två och så Alimekava en av dem. Ja, hon tog ett stort kliv förra året, Alimekava. Krutjinkina, Belarus. Startar också. Han var 7, 8, 9 i fjol. Som bäst. Det blir spännande att se vad Elvira sätter för tempo här. Det är en brutal värdemätare i början här. Ja, men det är det. Det blir spännande att se när Tandemold och Persson kommer uppåt här. Hur tidsdifferenserna är. Jusine Brissasogna också startar, som också har åkt bra de här två tävlingarna som har varit. Var sexa i sprinten i söndags. Hon åker väldigt kraftfullt, Elvira. Det är liksom verkligen tryck i varje stavtag och bentag. Och hon stressar aldrig, men det går riktigt fort. Markita Davidova leder totala världscupen efter en seger i distansen i lördags. Det var 15:e i sprinten här. Nu kommer Landmark Thunderbolt upp till första mellantid. Hon har ju en bit kvar till den där markeringen. Vi ser Pusharskikova är 21,5 efter. 7,6. Ja, det är en stark öppning av Elvira där. Mycket, mycket bra. De hade ju order senast om att starta offensivt. Vi såg det några gånger i fjol också, svenska åkarna. Ja, jag vill nästan göra det på en sprint för att vara med. Det är jobbigt att starta en sprint och sen liksom halka efter redan från början. En person är ganska långt efter här. Ja, lite oroväckande långt efter. Långt bakom Tandrevold också. 15 sekunder blir det för Linn Persson på 1,3 kilometer. Ja. Du har samma tid som Alimekava.
Han har lite kvar. Ja. Han var 30 sekunder efter åktid totalt i sprinten senast. Efter Elvira då. Dennis Herrman. Fick ju inte till det på sprinten sist här. Jaha, 25a. Men framförallt åkningen är ju också varit fundersamma på. Ja, den brukar ju vara bra. Men det var inte som den är sina bästa dagar. Selina Gasparin har ju OS-medalj. Har väl haft kanske sin bästa säsong, sina bästa säsonger bakom sig, men vi såg att de gjorde väldigt bra stafetter här för två år sedan, det schweiziska laget. Ja, men de gjorde det. Ja, liksom har någonting på gång där. Vi får se hur det går nu i helgen. Och nu Elvira Öberg, kan du hålla ihop skyttet? Det är det vi hoppas. För åkningen har du visat att det inte är något som helst fel på. Lägger sig på bana två. Oh, det är bom på tredje. Aj, aj. In i straffrundan då för Elvira Öberg. Det har varit synd det. Nu får det inte bli några fler bom, tror jag. Nej, ska det vara riktigt bra passering här, då får det inte vara någon fler bom. Ja, det var synd det där. Det känns som att det var bra lytt med den där serien. Det såg lugnt och kontrollerat ut. Drog på sig två bom senast. Då blev det en åttonde plats. Ruter straffrundan i detta nu, samtidigt då som vi följer ett andra håll på vallen. Så vi ser då 11 sekunder efter Öberg in på vallen, samtidigt som Stockholm segrar där Hanna Öberg ger sig iväg. Fyra träff på Tandrevold. Hon sätter alla fem och kommer ta en ledning här då förstås. Det kommer göra, men det kommer inte vara jättestor. Och vi har Lin Persson in på vallen också. Vi ska följa henne också naturligtvis. Ser det bara sju? Bara sju sekunder är den då som Tandrevold kommer ut före över. Som är en bra serie av Lin. Kan du sätta det sista skottet då? Jajamensan, Lin Persson skjuter fullt. Jättefin serie där av Lin. Kommer gå ut då strax före Elvira Öberg. 0,4 sekunder. Och vi ska lyssna till Johan Hagström nere på vallen som, ja, vad säger du om Elviras skytte? Vad hände där? Ja, det blev en hög bom klockan 12. Träffarna var mitt i, så det är inget att korrigera eller något. Det är bara att köra på. Och Lins serie, vad säger du om den? Ja, den var jättebra. Det var bra, säkra träffar. Ingen snack. Bra, tack Johan. Det var alltså skyttetränare Johan Hagström nere på vallen som vi har med oss ljudmässigt idag. Dennis Herrman kommer vara några sekunder efter. Samtidigt som vi har Rydén Bressas-Boucher på vallen. 6,8 går in som fyra där, Herrman och Boucher bommar första skottet. Det är ju det här som är fransyskernas lilla dilemma. Ja, det blir en runda för Bressas. Mm, har ju sliter ju med sitt skytte.
Är ju otroligt stark i åkningen, men om någon gång i skyttet stämmer, då är jag med högt upp. Men tyvärr så är det ofta lite för mycket bom. Och Alin Bekava leder efter första skyttet då 4,9 sekunder före Tandrevold och Persson 11,5 efter, och så strax där bakom då Elvira Öberg. Och Olena Bilusjuk, det är ju Pintrosna, precis, som har bytt namn. En riktig veteran, har varit med i många, många år. Hon var till och med av för något år sedan, men sen ångrar hon sig och hon kommer tog upp karriären igen. Oj. Justera där. Ja, det var korrekt. Ja. Men långt efter i åkningen som ni ser. Det är Malander som gjorde en jättefin distans av var sexa. Här bomas det lite grann. Vi har haft Hanna över uppe till första mellantiden där vid 1,3. Och då är hon nästan 10 sekunder efter Elvira. Mm. Davidova. Sekunder efter in på vallen då efter Alin Bekava. Ja. Ah, bommar sista skottet. Aj, aj, aj. Vid 3,8 så Alin Persson tappar ganska mycket på Elvira Öberg ute på andra varvet. 9 sekunder efter där. Hon tappade ju även 22 sekunder på första varvet på Elvira Öberg, så Elvira går riktigt, riktigt starkt. Marie Eder är den som har varit näst snabbast på första varvet, men hon är 8,6 sekunder efter Elvira. Också. Ute vid 1,3 tar Hanna Sola en ledning med en sekund och åker också väldigt, väldigt starkt. Har ju visat flera tävlingar att åkformen är god. Mm. Det var väl springtrafiken där på VM, va? Ja, jävlar, hon var tre där och åkte även brons. För Belarus. Ja, Dennis här, man har problem. Vad är det som händer här, Helena? Jag tror att det är... Ja, men mekanismen kan vara lite kärv. Nu får det röva dig. Tre träff på... Nej! Jag missade det där lite. Aj, aj, aj. Ytterligare en bom då för Elvira Öberg, precis som i sprinten i söndags. Det är ju rackarns när de går så bra i spåret. Ja, men det är det. Och det är som dina dåliga serier. Men det slinker ut liksom något skott för mycket. Det är... Ah, otur. Hanna bommar första skottet. Nu är det en rask serie. Ja, fyra träff. En rask serie, men en bom i första. Ja, men det var synd. Du ser 27 sekunder, det är ju riktigt, riktigt snabbt. Det känns nästan som att hon blev förbannad efter den där första bommen. Det känns som att det gick snabbare och snabbare. Tandrevold bommar också första skottet i stående. Okay.
Vår bom för Tandrevold samtidigt som Hanna Öberg går ut som femma efter första skyttet. 25,8 sekunder efter Alin Bekava som fortsatt leder där. Och så Lin Persson då. Tredje träff på Persson. Och så tar jag lite tid i fjärde skottet, men det sitter och sätter under femte också. Ja, jajamensan, Lin Persson skjuter fullt. Snyggt. Oerhört fint skytte av Lin Persson. Frågan är ju nu, går det tillräckligt snabbt i spåret? Det ser och sett lite tveksamt ut, men... Vad nice. 1,5 sekunder bara före Elvira Öberg som har två bom. Ja, det går inte riktigt tillräckligt fort i spåret idag för Lin för att det ska bli en riktigt toppplacering tror jag. Däremot har vi en ny ledare här med ganska mycket. Hon kommer gå ut en 14-13 sekunder före. Ja. Vi ska titta på Hanna Sola som kommer in här då med stor marginal till Alin Bekava. Ja, de skjuter bra nu. Ja, Sola. Och Sola har gått helt jämnt med Elvira över här på första varvet. Vi ska se vad hon går ut som då, Alin Bekava. Hon går ut 10,4 sekunder, eller Sola går ut 10,4 sekunder före Alin Bekava. Vi ska höra kort med Jean-Marc Chablot nere på vallen. Hur såg det ut när Elvira sköt sitt stående skytte? Jo, det såg jättebra ut. Det var synd att hon får en kant ut klockan två. Eller klockan tio menar jag. Så det var lite synd där. Men annars så var det fina träffar. Och fullt skytte för Lin Persson, vad säger du om det då idag? Ja, men det var bra, men hon kändes bra också. Lin är ju, hade ingen överraskning. Tack. Martin Olsbergs land, världsmästare i sprint 2020, startar. Var trea här i söndags. Ja, hon har något att bita i nu verkligen. Ja, det har hon verkligen. Vi ser framförallt belarusiskarna har ju startat den här tävlingen otroligt starkt. Men jag tror att de som startar nu är nog lättare att se att Elvira bommar. Annars blir hon svårslagen. Ja, Lisa Vitozzi ger sig iväg också som hade problem i fjol. Fick ju covid och hade mycket stökigt med formen. Och här kommer Elvira Öberg som ju fortsatt åker bra. Ja, det är fortfarande bra tryck i åkningen där. Davidova med en bom. Hon tar ju på Alin Bekava enormt mycket Elvira alltså. Nu är hon bara 3,6 sekunder efter där. Hon var ju 14 minuter efter det andra skyttet. Ja, hon går brutalt starkt. Davidova skjuter fullt. Andra. Också idag på Elvira Öberg, men visar fortfarande att hon är extremt stark i spåret. Ja, det blir lite spännande att se hur långt det där räcker. Nu kommer ju många höjdare bakom, men
Men det kan räcka till inte en tid. Det är bra åkning igen. Som är helt slut i målfållan, Elvira. Nu spännande att ha Alin Bekava upp till 7,1 sen. Vid 6,7 så är ju Öberg före Alin Bekava. Denise Hermann skjuter fullt. Ja, vid 7,1 så är Elvira över 6 sekunder för Alin Bekava. Ja, då har det kommer räcka långt det här loppet. Ja. Och nu har vi också Hanna inne på vallen. Sätter första skottet. Bommar. Är det en markering på att hon har bommat? Men ihop hon har en bomb. Ja. Fyra. Träffar Hanna Öberg samtidigt så då Linn Persson som har skjutit fullt går i mål. Och hon är, ni ser, 21,9 sekunder efter Elvira Öberg som har två bomb. Ja. Nej, Elvira har åkt brutalt fort idag. Och också. Alin Bekava får stryk. Ja, Elvira har ju åkt ifrån Alin Bekava med 22,5 sekunder här sista varvet. Det ska nästan inte 23... gå, för Alin Bekava är inte dålig. Och 23 sekunder har hon åkt ifrån Persson. Sima. Bommar fjärde. Mm. Det har blivit ett bra resultat annars. Vi har ju efter första skytte har Hauser gått in på en andra plats. Med fullt skytte. 8,7 efter sådan. Bira hänger inte med i skidåkningen än så länge den här säsongen. Nej, hon berättar ju att det har varit ganska tuff sommar och hon har haft sömnproblem i höst och har tvingats ta hjälp med lite sömntabletter för att kunna sova. Hon brukar kunna vara effektiv på vallen så hon kan ju ta någon sekund där, men då får man inte bomma. Hanna Sola bommar första. Det blir en bom för Hanna Sola. Det blir spännande så. Ja, hon hade ju... Ja, det är mycket tid in där. På andra varvet har ju Öberg åkt ifrån Sola med 7 sekunder. Klart skulle följt. Men vill då gå in här i paritet med Hauser. Ja, går in som ny trea. 10 sekunder efter Sola där då. Men då vet vi att Sola har bommat ett skott i andra skyttet. Och hon går ut nu 3 sekunder bakom Alin Bekava. Marte Olsberg Röjselander efter också tidsmässigt. Oj, korrigera lite grann. Oj, nu tar det tid.
Det var en kant in. Ja, går ut då som 16,3 sekunder efter Hanna Sola. Före Persson där då. Och både Magnusson och Brorsson har ju startat också utifrån sitt första varv. Marketa Davidova med en bom 46,5 sekunder efter Hanna Öberg. Elvira Öberg, såklart. Ja, nej men det är ju... Elvira har ju åkt otroligt bra. Chevalier då. Silvermedaljör från VM i sprint. Två i sprinten i söndags. Ja, fortsätter skjuta bra. Och då lägger hon sig i det här också. Går ut som tvåa efter det första skyttet. 6 sekunder bakom Hanna Sola. Och Denise Herrman som vi brukar berömma för hennes skidåkning. Ja, går in en halv minut efter Elvira Öberg. Ja, nej men hon har inte den här formen som hon brukar kunna ha när hon är riktigt gott slag. Tycker ganska ofta att hon har lite svårt i början på säsongen och sen är det som att hon kommer in i den mer och mer. Och ni ser Sola tappar. Ja, det där kommer nog inte räcka mot Öberg. Det tror jag inte. Anna Magnusson har gått in som 13:e vid 1,3, 11 sekunder efter Sola där då. Som leder före Elvira Öberg ut vid den allra första mellantiden. Hanna är på väg in mot mål. Två bom idag för Hanna Öberg. Klarade inte riktigt av att upprepa succén från i söndags. Går in som femma, 34,5 sekunder efter Hanna Elvira Öberg. Också då med två bom. Och de som har gått i mål hittills så är det ju Elvira som är halvminuten drygt snabbare än Justine Brysens-Bourget som har näst snabbast åktid. Hanna Öberg är 35,5 efter. Hon var 20 sekunder efter Öberg i söndags, åkmässigt. Mm. Och så Hauser då som har en ledning in på vallen här nu. Och hon sätter det där. Bra. Då kommer vi ha en ny ledare ut efter andra skyttet, Lisa Hauser. Som ju hade en sån otroligt fin säsong i fjol. Tog ett stort, stort kliv. Hon tar en stor ledning. 15 sekunder före Alin Bekava. Och vid 7,1 kilometer så är Sola efter Elvira Öberg. Mm. Och här kommer hon då mot mål. Anna Magnusson på väg in mot vallen. Hon hade 11 sekunder att gå på Öberg, Hanna Sola, men det har hon ju tappat. Klarar andra platsen så här långt, men lägger sig alltså bakom Elvira Öberg.
13 sekunder hon tappar på Öberg, Elvira Öberg på varvet. Vilket lopp hon gör, Elvira. Ja, men helt otroligt. Titta på Anna Magnusson då. Du kan gärna slita lite med den liggande skyttet, Anna Magnusson. Så det här är jätteviktigt för mig. Det var bra. Och Preuss bommar fjärde. En bom på Franziska Preuss. Hon är ju med i det här annars. Och så Mona Brorsson då, som har... tappat lite granna på det här varvet. Och det är ju väldigt bra mot Hanna Öberg senast. Nu låg hon några sekunder efter Hanna. Lite i mellantiderna. Men det fina skyttet. Nej, så läppet jag. Röjseland bommar i fjärde. Känslan är ändå att det är mer som kommer räcka till pall. Ja, och Hauser ute vid 6,3 och tappat 10 sekunder på Elvira från skyttet. Hon har fortfarande 18 kvar. Ja, hon har... Det borde hon inte. Och 30 sekunder, jag har 30 sekunder ut, så det ska ju inte gå. Tappa det, tycker man. Lutotsi reparerar det stående skyttet. Hon har ökat på skjuthastigheten i år ordentligt, Lutotsi. Och Chevalier bombar. Hon har ju verkligen med det här. Ja. Inget nollskytte idag för Anna E. Chevalier-Boucher. Svenskarna efter första skyttet. Magnusson 8, Lin Persson 9 och Elvira Öberg 10. Vi tittar på Hins som bommar 2. Vanessa Voigt har skjutit fullt idag. Hauser har tappat en sekund nu på Elvira ute vid 7,1. Det här ska hon väl kunna hålla undan. Ja, det borde hon göra. Men hon har ju tappat många sekunder på Elvira på det här varvet. Lisa Hauser, kan det här vara tredje segern i karriären? Vi får vänta med att utropa det, men hon tar ledningen i mål med 12,5 sekunder. Ja. De tappar ju allihopa på Elvira på sista varvet. De tappar 17 sekunder. Ja, men Elvira har gjort ett brutalt lopp. Det är helt otroligt vad fort hon har.
Och är fortfarande Lim Persson också på femte plats i mål. Så ändå bra lopp av henne. Hanna Öberg ligger åtta. Vi skulle skjuta fullt igen och gjorde det i söndags. Va? Nej, nästan. Ja, bra lopp av Hauser förstås. Och nu har vi Anna Magnusson inne på vallen som har gått ganska bra på det här varvet. Hon har bara tappat några sekunder på en sån som Elvira Öberg. Ja, det är bra. Inte så... Och så börjar hon med bom. Stående skjutet som har sett så bra ut för henne. Ja, men det har ju det. Det är som att gå den starka sidan. Hon skjuter istället. Men... Nej! Ingen bra avslutning. Bättre av Anna Isbyskåne liggande. Men det är viktigt för Anna att hon får, skjuta bra i liggande. Eftersom hon har haft problem med det så kommer hon ju sällan in i de här lägena när hon har chansen att göra något riktigt bra. Och det behöver hon ju. För skjuta så kan hon ju. Men jag kan ju tänka att det kanske blir lite nerver. Man vet att nu ligger jag bra till. Så där tar jag ju inte Lin Persson. Nej, Martin Åsbergsland en bom idag. Också långt efter i åkningen om man jämför med Elvira. 47 sekunder med en bom. Vi har Mona Brorsson som kommer in för stående skytte. Och Johanna Skottheim har också startat ska vi säga. Och Marte Osberg Dröjseland tappar 45 sekunder på Elvira Öberg idag. Och jag vet inte vad jag ska säga längre om Elvira, men det är ju så fantastiskt bra åkningen. Vi tar sig bra. In framför Virer. Ja, det var ju synd med den där bommen i liggande då för Brorsson. Kom ut på en 17:e plats efter andra skyttet med Brorsson. 53 sekunder efter. Alltså. Och ut strax efter Hanna Öberg där då. Anna Chevalier-Boucher går in på en 6:e plats. Med en bom. Ida Lien. Det är en bra sprint i söndags. Blev 10. Sköt fullt. Ja, nu blir det en bom. Och Julia Simon bommar 2 i stående. Simon, 2 på
är lite bom idag. Ja, men det är det. Och det går ju inte att skylla på förhållandena i alla fall. Möjligtvis kylan då, man känner att man vill kalla händer. Men det är ingen vind alls på skjutvallen. Lena Häcke har skjutit fullt, men det har gått för långsamt idag. Med sågform har vi, ja, han var ju sådär ett tag. Ja, kändes ju väldigt på gång här för ett par säsonger sedan. Men sen har det inte riktigt fortsatt den där kurvan. Vi ska komma ihåg också, en sån som Tileko får inte ens starta den. Det är därför vi inte riktigt vågar säga att Hauser har tagit hem det här än. Charvatova, överraskande bronsmedaljör i VM i Antols. Har ju inte gjort några lopp som liknade efter det. Har inte före efter det egentligen. Nej, det brukar vara på vallen. Det svajar två bom idag. Skakar lite på huvudet där. Det blev tre bom i söndags. Tillhör ju ja, strax under topp 10 när det gäller åkningen i världscupen Charvatova. Ska vi snart ta skottheim upp till första mellantiden? Nej, den kom hon. Ja. Ja. Tappat 22 sekunder upp till 1,3 km skottheim. Man får säga en ganska offensiv serie av knotten och så tog man det lika långt där precis på slutet. Johanna Skottheim som ju ja, hade det tungt formmässigt i fjol och har haft de har ju eget upplägg allihopa de här åkarna, men ja, har tagit det lite lugnare i perioder. Slet ju där efter det fina genombrottet förra säsongen, så nej, fick hon inte riktigt till den. Hittade väl inte riktigt balansen mellan träning och återhämtning och alla delar som ska funka. Bra tid in på Chloé Chevalier här. Men det ska göras på vallen också. Ja, det ska vi göra. Det blir hon efter då. Hon går väl in som tvåa här före Anaï Chevalier-Boucher, va? Ja, precis. Frankrike är topp då. Miron har så hyfsat med hovetskott i stå. Som på väg in mot mål. Ja, får godkänt skyttemässigt idag, Mona. Ja, inte riktigt samma fart i åkning som hon visade i helgen.
Mona Brorsson går in som 19:e just nu, en av sex efter. Mona som har faktiskt dragit ner lite grann på träningen den här hösten. Samtidigt som vi tittar på Skotthäng då, som brukar kunna vara så otroligt säker på vallen, men där bommar ett skott. Sköt ju så fint i Idre i premiären. Nej. Det här är nog inte till vanligheten för den här Skotthäng. Vi såg att hon hackade lite i repeteringen där också. Kan ju vara som det kan om fingrarna. Lite svårt att känna. Fullfölja rörelsen ordentligt. Kanske även svårt att känna avtryckaren. Ja. Kan säga, tittar vi åkmässigt så har Magnusson, Persson och Brorsson åktid inom 2 sekunder. Ja. De var väldigt jämna. Då sker det 30 sekunder mellan dem och Hanna Öberg, och sen är det ytterligare då 35 till Elvira. Har vi någon video gjort det här då? Ja, kolla! Fina lopp på mästerskapen. Glien då. Oj, rumma sista. De här tävlingarna är också viktiga för att köra in sig om man inte har en given plats i ett stafettlag. Så det blir stafett här i helgen. Ja, det är hårt i det norska laget måste man ju säga. Det var faktiskt Lien med. Hon var ju med i laget som tog guld på VM. Ja, precis. Vanessa Hins, långt efter med 2 bom. Sekunderna mot Öberg där. Ja, det är det. Har ju fördel här med att hon har tiden att gå på. Vi ska lyssna till Linn Persson som har kommit förbi Johan. Linn Persson, ännu en fin tävling från din sida. Vad säger du om ditt resultat? Eller? Jag känner väl att jättekul att hitta 0-0 såklart. Det är ju jag fick jobba i ståserien där, och det fjärde och femte skottet var ganska jobbiga skott, men jag satte dem och var jättenöjd med det. Sen så kände jag att skidåkningen är inte så bra idag. Jag får inte alls till och är egentligen stum ifrån första metern, och det får verkligen slita idag. Och ja, det blir tråkigt då. Hur mycket kompromiss blir det där med tanke på att du skjuter fullt och att du åker lite långsammare? Ja, det är inte så att jag inte tar i. Så att jag kör ju fortfarande så fort jag kan, men och det går liksom inte riktigt att få till det bra. Alltså, jag använder mycket energi, men jag får inte ute på i spåret riktigt. Man kan inte riktigt glida bra, utan blir bara råst om i låren egentligen. Du slutar ändå 9 i söndags, nu får vi se vart du hamnar här. Ja, det blir väl kanske något liknande, vi får se lite vad det blir, alla vi kommer i mål sådär. Men... Ja, och hur skönt är det ändå att ha den här stabila formen som du visar på? Ja, men det är klart att det är jätteskönt. Sen så vill man ju när man väl får till skjutet, att när man får en 0-0-skjut, att det liksom blir ett toppresultat. Jag känner ju att om jag tänker på hur jag åkte i söndags, så åkte jag bättre då än idag. Och ja, men efter det är ju så ibland så stämmer det inte riktigt, och jag vet inte, det är svårt att säga riktigt vad det är, om det kanske blev en
kompromissade lite för mycket kläder kanske, det blev trångt istället snarare, eller om det var för kallt, ja det, jag vet inte, jag både frös och kände mig stel och trångt och för mycket kläder, inte allt var det, men det är svårt att, ja det är inte svårt att göra riktigt, att få till det bra. Tack så mycket. Tack. Chloé Chevalier fryser fast. Hon skjuter fullt, men hon tappar ju många sekunder på det där. Hon går ut som trea, 17,3 sekunder. Ja, serien tog 43 sekunder. Hon tappade ju... Ja, hon kan ju ha tappat en pallplats på det där. Om hon nu skulle hamna precis utanför. Men det är inte så ofta, det är inte så många gånger hon har varit i det här läget och faktiskt kan skjuta om en riktigt, riktigt bra placering. Nej, och jag tycker det är imponerande att hon faktiskt, att hon fryser fast där men sen ändå sätter skotten efteråt. För hamnar hon i det här läget, då är det ju ofta att det blir boom sen efteråt. På tidig däck har fortfarande inte startat. Nej, men nu måste vi vara på gång snart då. Ja, nu går hon mot starten. Om vi ska titta då, Chevalier Boucher gick alltså ut nu 12 sekunder före Elvira Öberg. Hon har gått ganska bra på varven, Chevalier. Tappade 9 på Elvira på varv 2. Tappade 6 på varv 1. Nej, det blir på håret det här. Det här blir på håret. Och Chevalier har ju fördelen nu att ha en Elviras tid att gå på. Ja, det där är kampen om en pallplats det där för Elvira Öberg. Lite beroende då på vad Eckhoff gör förstås. På väg in mot skyttet. Så vi följer det då. Första skottet, hon sätter andra. Skotten har satt 3 av 4. Sätter hon alla 5? Jajamensan, Johanna Skotten revanscherar sig i det stående skyttet och skjuter fullt. Bra. Oh, Reed bommar första. Det kan bli en riktigt bra placering för henne detta. Nej, det är 2 bom. Utskottning på 51:a plats. Så behöver hon gasa på här sista varvet för att få åka i jaktstarten sen i helgen. Det är ju topp 60 för att åka. Det var ju bestämt i förväg att Johanna Skottheim skulle få starta den här sprinten. Stina Nilsson fick ju lämna plats åt henne och här står Tiril Eckhoff som nu då ska ge sig iväg och naturligtvis vet vad förutsättningarna är. Ja, hon har ju koll på nästan hela fältet här. Det här är en lite ovan situation för henne också att starta så här sent. Ja, hon gör det ju inte så jätteofta. Hon gjorde det ju kontinuerligt i fjol också då hon hade en trist start och fick starta långt bak i en av sprintarna där också.
Hon vet förstås att Elvira Öberg har gått enormt starkt i spåret, och hon vet förstås också att Lisa Hauser leder i mål. Och vid 6,7 kilometer så är Chloe Chevalier nere på sjunde plats. Hon är 30 sekunder efter Hauser. Klart efter Elvira Öberg. Ja, då tappar hon ju jättemycket ut på det här varvet. Ja, hon kan släppa för Lisa Lindpersson också. Antingen är hon ju jättetrött på, så mycket har hon ju inte tappat riktigt tidigare på varven. Nej. Det har inte hänt något någonstans, men... Jag tyckte hon åkte upp på backen där. Det var inget tryck alls. Så hon kanske startar offensivt, men har det inte hela vägen. Ja, men då tror jag att det där räcker till pallen för att vi gör över. Det tror jag också. Även om Eckhoff kommer. Ja, gör det superlåt. Ja. Just nu är det ingen annan där bakom som har stuckit upp. Vi kan väl lyssna kort då till Elvira som har kommit ner till Johan. Elvira Öberg, vi måste ju prata om skidåkning här till att börja med. Hur känns det att ha den här skidformen som du har för tillfället? Nej, men det känns ju bra. Det går ju... Det är som att man behöver inte kriga på samma sätt i spåret som när man är i sämre form och det går liksom tyngre. Sen är det ganska kärvt idag, så att det känns inte som att det går så fort. Men det verkar ha gjort det ändå. Vad säger du om insatsen på skjutvallen? Det blev två bom igen. Ja, alltså det är ju surt, för jag får höra igen att det är egentligen en bra liggserie, och sen så här är det kant ut i stå, så det blir ju de här jäkla kant ut. Men jag gör ändå mycket bättre jobb idag jämfört med förra sprinten. Idag blir jag inte defensiv, utan jag gör det som jag vill göra det på skjutvallen, så därför känns två bom idag inte lika... Det känns inte lika jobbigt som du gjorde efter förra sprinten. Vi pratade mycket om kylan här inför. Hur påverkade det dig? Jag hade nästan för mycket kläder på mig idag. Ja, det var mitt minsta problem idag. Vad betyder det att ha den här åkformen som du har när det börjar bli jaktstart i helgen också? Nej, men det betyder jättemycket. Det är ju en trygghet, och jag vet att jag åker fort, och alla vet att jag åker fort. Så det är liksom... jag behöver inte känna mig stressad i det. Och jag vet också vad jag kan göra på ett skottvarv, så det är en skön känsla att gå in med. Tack så mycket. Tack. Ni såg att Eckhoff var efter Elvira Öberg, och hon har ju varit det faktiskt. Den här loppen som har varit också. Ja, jag tycker det är intressant att höra Elvira när hon pratar. Att jag vet att jag är stark på skottvarv, så jag skulle inte vilja möta henne på skottvarv i jaktstarten, kan jag säga. Det är nog ingen annan som vill det heller. Nej, Oskar har fått ut ett riktigt, riktigt bra utgångsläge här nu, Elvira. Och framförallt ett väldigt stort mentalt övertag på många. Hettich går in som 15:e där efter andra skyttet. Damerna, tre svenskor topp 11. Vad säger du om det svenska resultatet? Nej, de gör en fantastisk fin tävling, och men de är så här bra och de är stabila. Det är inte perfekta lopp, men de är här uppe. Och nu väntar ett herrlopp alltså, där vi såg Sebastian Samuelsson i söndags i sprinten där. Han kan och vann. Kan vi få se något liknande nu ikväll? Ja, det är absolut inte omöjligt, men jag hoppas att Pontilova att han ska sända skottet. Ja, vi pratar mycket mer om det, men allra först en liten summering från damernas tävling, där Elvira Öberg alltså slutade på en andra plats. Och nu då, Elvira Öberg, kan du hålla emot skyttet? Det är det vi hoppas. För åkningen har vi visat att det inte är något som helst fel på.
Lägger sig på bana två. Ytterligare en bom då för Elvira. Och så Halsö då som har en ledning in på ballen här nu. Och hon sätter det där. Då kommer jag en ny ledare ut efter andra skyttet, Lisa Hauser. Ja, det blir lite spännande att se hur långt det där räcker. Lisa Hauser, kan det här vara tredje seger i karriären? Vi får vänta med att utropa det, men hon tar ledningen i mål med 12,5 sekunder. Nej, men det känns jätteroligt. Ja, det ska ju egentligen knappt gå med två bom, så det, nej, men det är jättekul. Så är det, nu är det ju väldigt nära den där första världscupsegern också, känns det som. Vad känner du själv? Nej, men det här är ju personligt rekord i världscupen också. Jag har varit trea som bäst tidigare, så att, nej, men det känns jättekul att få med mig det här resultatet idag. Och det, formen är ju fortsatt bra, så det är bara att jobba vidare. Ja, hur mycket stärker du dig inför jaktstarten på lördag? Nej, men det känns bra. Jag ska verkligen försöka ut och njuta bara. Ja, men en andra plats för Elvira Öberg, alltså trots.